Han filmer. Det är på Facebook, 10 000 visningar nu, va? Det är som toppar podio. Kardashians streamar den här för mig nu. Ja. Ja. Kör på, upp, upp, upp. Bra. Det blir helvete. Vill du två poäng för sweep? Big one. Det går bra, va? Det går bra. Det är viktigt att inte skada mig. Du kan tänka att du fick känna mig i alla fall. Ja. Vad hyggligt. Vad hyggligt att ha dig känd. Frank, det var en ära att träna. Vad fan har du gjort? Trött han ut bara. Löp runt han. Det är Filip som har tog. Så upp Filip! Upp Filip! Upp! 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 Bra! Väldigt bra! Stopp ett nät kilogram. Det är lao. Expert på open kan bli med varm upp. I bok jag vill. Var försiktig nu Filip. Karon inte när det är så. Filip jobb. Det är synd Filip men det är lugnt. Det är två lika. Sticka andra va? Bra runt! Bra, där fick du 2 poäng. Kom igen då! Passer! Filip, du må passera. Yes, fortsätt. Sätt upp på den. Där ja, bra. Hook foten hans. Han ser om du kommer. Där ja. Gå. Kom igen då. Ja. Kom igen. Upp. Upp. Bra! Ligg tungt, Filip. Kontroller. Pass på positionen din. Det är bra! Bra! Upp på advantage! Bra, ta där! Bra! Streta ut den! Filip, ett minut igen. Du lever på en advantage. Kom hemma, Filip. Icke land låse garden! Icke land låse garden! Det är 6-6. Fokus Filip, fokus. Fokus 40 sekunder nå, bare stå om du leder. Pass på basen din, pass på sweep. Släng det runt. Bra runt. Fortsätt. Fortsätt Filip, fortsätt. Bra Filip, kom igen. Lyssna på Michael.
Jävligt bra jobbat, Filip.